Niklas Anderberg från Lund har förverkligat sin dröm och konstruerat eget flygplan. Snabbare, snålare, snyggare än något annat i klassen. Ja, det är en pojkdröm som har gått i uppfyllelse helt enkelt. 5 år så blev det färdigt. Många helger, kvällar och hårt arbete. Flygplanet har en väldigt speciell vingprofil som gör det möjligt att ha en lite mer aerodynamisk planform som gör att man kan få upp till 7% mindre motstånd än en motsvarande rektangulär vinge. Flygplanet har också väldigt stort sidoförhållande som tillsammans med den här bra aerodynamiken gör att man kan ha en mindre motor. Har man en mindre motor så kan man få mindre kylmotstånd och då kan man få ännu bättre aerodynamik. Så vi räknar med att det är upp till 10% bättre än många av konkurrenterna. Den kommer ha en maxfart runt 300 km/h. Man kan flyga ungefär 6 timmar. Det räcker ju, man kommer till Stockholm på 2,5 timme. Flygplan flyger 230 km/h och en förbrukning på runt 10 liter/h.